Teatern stängda dörrar. Jean-Paul Sartres pjäs från 1944 i Kjell Gredes regi. Inés, Estelle och Gaxin är dömda att vara tillsammans i ett rum. De ransakar, plågar och anklagar varandra. Jaha. Så är man där. Ja. Och så här är det. Ja. Så här är det. Ja, jag antar att man nog vänjer sig vid möblerna med tiden. Det beror på gästerna själva. Vet ni vem jag var? Ingen betydelse. När allt kommer omkring så levde jag alltid bland möbler som jag inte tyckte om. Och i konstiga situationer. Ja, ja. Jag hade ju inte väntat mig att det skulle se ut så här. Ni har väl lite hum om vad man berättar där borta? Om vad då? Om det här. Hur kan ni tro på de där dumheterna som folk kläcker ur sig som aldrig satt sin fot här? Men om de till slut kommer hit så... Just det. Var är pålarna någonstans? Hur så? Tortyrpålarna! Halstren! De glödande tängerna! Nå, det där menar ni väl som ett skämt? Nej, jag skämtar inte. Inga speglar. Inga fönster. Naturligtvis. Ingenting som man kan slå sönder. Varför har man tagit ifrån mig min tandborste? Sisådär, ja. Nu kommer er mänskliga värdighet tillbaka. Det är förfärligt. Jag ber att få slippa era näsvisheter. Jag förstår mycket väl den här situationen. Men jag tror inte att ni... Men vad vill ni man ska göra? Varenda gäst kommer med samma frågor. Var är tortyrpålarna? Pinoredskapen? Och i det ögonblicket tänker de inte på att göra toalett. Det kan jag svära på. Men så fort man har lugnat dem så kommer det där om tandborst. För gott skull. Tänk efter själv. Varför skulle ni borsta tänderna? Ja. Ja, det är sant. Varför skulle man göra det? Och varför skulle man titta sig i en spegel? Men den här bronsfiguren då? Ja, man har säkert förbjudit er att svara mig. Är det dag nu? Ser väl att lamporna är tända. Ja visst, för tusan, det är dag där. Men utanför. Utanför?
Ja, utanför, på andra sidan de här väggarna. Där är en korridor. Och i slutet på korridoren? Där finns andra rum och andra korridorer och trappor. Ja, och sen? Sedan är det inget mer. Men ni har en fridag. Vart går ni då? Till min farbror. Som är hovmästare i tredje våningen. Ja, jag borde ju misstänkt det. Där sitter strömbrytaren. Det finns ingen. Då kan man ju inte släcka. Direktionen kan bryta strömmen. Men jag kan inte komma ihåg att man har gjort det i den här våningen. Vi får så mycket elektricitet vi vill. Utmärkt. Då måste man leva med... med ögonen öppna. Leva? Ni ska inte bråka om ord. Ögonen öppna. Det kommer att lysa in i mina ögon. Och in i mitt huvud. För alltid. Om ni alltså inte behöver mig längre, så drar jag mig tillbaka. På återseende. Nej, vänta, vänta. Det där är en ringledningsknapp, eller hur? Om jag ringer på den så är ni tvungna att komma. Ja, i princip. Men den är nyckfull. Mekanismen hakar upp sig ibland. Den fungerar. Mm-hmm. Men hoppas inte för mycket. Det kommer nog inte att vara. Alltså, jag står till ert förfogande. Alltså? Vad är det här? Vad är det? Det ser ni väl. En papperskniv. Finns det böcker här? Nej. Vad används den då till? Gott, är det väl. Hade ni på mig? Nej. Ja. Nu är ni hemma hos er själv, madame. Om det är något ni vill fråga om så... Gästerna vill vanligtvis ha upplysningar, men jag ska inte envisas. Vad beträffar ringledning, tandborste och vrångsfiguren så... kan förresten han här svara lika bra som jag. Florence. Var är Florence? Det vet jag ingenting om. Är det allt ni kan hitta på? Tortyr genom frånvaro. Det är dömt att misslyckas. Florence som var en liten gås. Förlåt, men vem tar ni mig för? Nio böden. Böden. Det var verkligen ett mycket lustigt misstag. Ni kom in, ni tittade på mig och ni tänkte... det där är böden.
vaktmästaren dumme, vi borde ju ha presenterat oss för varandra. Böden. Jag är publicisten och författaren Rousseff Garcin. Sanningen är den att vi är i samma fördömelse. Fru Inés Serrano. Fruken. Utmärkt. Förträffligt. Jaha. Då är isen bruten. Jaså, ni tyckte jag såg ut som en bödel. Och hur känner man igen bödlar om jag får fråga? De ser rädda ut. Rädda? Och för vilka skulle de vara rädda? För sina offer? Tack, det räcker. Jag vet vad jag talar om. Jag har sett mig själv i spegeln. I spegeln? Ja, ja. De har tagit bort allting som liknar en spegel. Det är bedrövligt. Jag kan i varje fall försäkra att jag inte är rädd. Jag tar inte situationen lätt. Jag är fullt medveten om hur allvarlig den är, men jag är inte rädd. I sak. Händer det aldrig att ni går ut i slada och då? Dörren är låst. Desto värre. Jag begriper mycket väl att min närvaro besvärar er. Och personligen skulle jag nog föredra att vara ensam. Jag måste få någon ordning på mitt liv och behöver samla mig ett tag. Men jag är övertygad om att vi kommer att anpassa oss efter varandra. Jag talar inte, flyttar knappast på mig och för inte mycket oväsen heller. Om jag får komma med ett litet råd så skulle det vara det här. Vi måste vara ytterst hövliga mot varandra. Jag inte hövlig av mig. Jag ska vara det för oss bägge. Er mun. Hur så? Vill ni vara vänlig och stoppa er mun? Det går ju som en snurre under näsan på er. Förlåt, men jag märkte inte det. Men det är just det jag förebror er. Nu är vi där igen. Ni påstår att ni är hövliga av er och ändå så låter ni ett ansikte gå på hur som helst. Ni är ju inte ensam här. Ni har ingen som helst rätt att tvinga mig att titta på hur rädd ni är. Är inte ni rädda? Vad skulle det tjäna till? Rädd. Det kunde man vara innan. Medan man ännu kunde hoppas. Det är fortfarande innan. Vi har inte börjat lida än, fröken Serrano. Det vet jag. Lyft inte på huvudet. Jag vet ju att du inte har några ansikte längre. Ja, men er känner jag inte. Ja, jag är inte böden, madame. Nej, jag tog er inte heller för böden. Jag trodde att det kanske var någon som ville skoja med mig. Vem är det mer vi väntar hit? Det kommer ingen mer. Jasså, jass. Jasså, vi kommer att bli ensamma då, herrn, damen och jag.
Ja, det är ingenting att skratta åt. Kan vi titta på sopporna? De är så fula. Och som man har placerat dem. Det påminner mig om nyårsdagen där jag hälsar på mormor Marie. Jaha, och det är en åt oss var. Och det här, det skulle vara min. Ja, men snälla, jag kan ju inte sitta på den. Nej, men det vore ju katastrof. Den är ju grön. Grön är så ful. Ta min istället. Den där vinröda? Åh, vad ni är snäll. Men den är ju inte bättre. Nej, var och en får dras med sin lott. Jag har den här. Den här gröna, och den behåller jag. Den enda som möjligen skulle kunna gå an, det är Hans. Hörde ni inte? No, förlåt mig. Så fan. Varsågod, madame. Tackar. Ja. Eftersom vi ska bo tillsammans så kan vi väl bekanta oss med varandra. Mitt namn är Estelle Rigaud. Och jag heter... Ines Serrano. Vilket angenämt. Josef Gansan. Kan jag stå till tjänst med något ytterligare? Nej då, ni kan gå. Jag ringer om det är någonting. Ni är mycket vacker. Jag önskar blommor och välkomna mig. Blommor. Jag älskade blommor. Men här är det alldeles för varmt. Här skulle de vissna. Huvudsaken, det är ju att man behåller sitt goda humör, eller hur? Är ni... Ja. Förra veckan. Ni? Igår. De håller fortfarande på med begravningen. Blåsten trasslar till min systers sorgflor. Hon anstränger sig så mycket hon kan för att gråta. Åh, försök en gång till. Titta. Två tårar, två små tårar som glittrar under floret. Olga Chardé, hon är verkligt ful idag. Hon stöder min syster med armen, hon gråter inte. Jag måste säga att om jag var i hennes kläder... Hon var faktiskt min bästa vän. Led ni mycket? Nej. Man kan väl närmast säga att jag domnade bort. Vad var? Lunginflammation. Nu är det över. Och de går sin väg. Man skakar varandras händer. Min stackars make, han... Ja, han är sjuk av sorg, så han stannade hemma. Och ni? Gas. Gas. Och ni här, Garza? 12 kulor i skrovet. Förlåt mig, men jag är inte någon död av den belevade sorten. Kära herr Garza, var snäll och använd inte så där grymma ord. Jag tycker att det är så anstötligt. Ja, vad spelar det för roll? Vi har kanske aldrig varit så levande som precis just nu. Ja, om man absolut måste kalla detta sakernas tillstånd för något, så föreslår jag att vi kallar oss för det bortresta, det frånvarande. Det tycker jag skulle vara mycket riktigare. Har ni varit bortrest länge, herr Gassan? Sen en månad. Var är ni ifrån? Från Rio. Jag är från Paris. Jaha. Har ni någon anhörig kvar där borta? Min hustru. Nu kommer hon till kasernen som alla andra dagar. Man släpper inte in henne. Jag står och tittar in mellan grindens gallerstänger. Jag vet inte ännu att jag är bortrest. De misstänker. Hur går den sin väg? Hon är helt och hållet svartklädd. Desto bättre.
behöver inte byta. Gråter inte. Hon grät aldrig. Det är klart solsken och hon går på den tomma gatan och visar sina stora offerögon. Han irriterar mig. Estelle! I guess. Ni sitter på min soffa. Förlåt mig. Ni verkade så trovarande. Ja, jag försöker få någon ordning på mitt liv. De som skrattar gjorde bättre i att följa mitt exempel. Mitt liv är i ordning. Helt och hållet i ordning. Jag ordnar sig av sig själv där borta. Behöver inte sysselsätta mig med det nu. Verkligen. Men ni tror att det är så enkelt. Tillåt mig. Nej! Jag avskyr karlar i skjortärmen. Alltså. Ja. Jag satt på redaktionen på nätterna. Det var alltid varmt som en bastu där. Det är varmt som en bastu där. Det är natt. Det är redan natt. Olga klär av sig. Vad tiden går fort på jorden. De har förseglat dörren till mitt rum. Och rummet är tomt i mörkret. De har hängt sina kavajer över stolsryggarna. Kavlat upp skjortärmarna. Luktar cigarr. Jag gillade att leva bland karlar i skjortärmarna. Vi har inte samma smak. Vad det nu kan betyda. Tycker ni om karlar i skjortärmarna? Nej. Jag tycker inte särskilt mycket om karlar. Vare sig de är i skjortärmarna eller inte. Varför har de placerat mig tillsammans med er? Vad menar ni med det? Ja, jag tittar på er båda och så tänker jag på att jag ska bo tillsammans med er. Ja, jag trodde ju att jag skulle träffa släktingar här, vänner. En fin vän med ett hål mitt i ansiktet. Ja, honom också. Han dansade tango som en yrkesdansör. Men varför har de placerat oss tillsammans? Ja, det är väl av en slump. De föser ihop folk som de kan och den tur de kommer in. Varför skrattar ni? Den är så löjlig med slump. De lämnar ingenting till slumpen. Tänk om vi har träffats förut. Jag skulle aldrig kunna ha glömt er. Ja, men vi kanske har gemensamma bekanta. Känner ni familjen, du och Assay mor? Nej, det tror jag knappt. Ja, men de umgås med alla människor. Ja, arbetar vid posten. Jaså? Jaså, verkligen? Och ni, herr Gassin? Jag har alltid bott i Rio. Ni har fullkomligt rätt i det här fallet. De har placerat oss tillsammans här helt och hållet av en slump. En slump. En slump, säger ni. Är de här möblerna också en slump? En slump att den här soffan är grön. Den här soffan är röd. Ni ska försöka låta de här möblerna byta plats, då ska ni också se. En slump, eller hur? Den här bronsfiguren, är den också en slump? Den här värmen här. Värmen. Nej, de har planerat allt in i minsta detalj. Omsorgsfullt. Det här rummet stod och väntade på oss.
man göra åt det då? Jag tycker att det är så fult, det är så... Det är så hårt, det är så kantigt. Och jag avskydde vinklar. Tror ni att jag hörde hemma i några salonger? Så allting är förutsett då? Allt. Vi är utvalda att vara tillsammans. Är det inte en slump som gör att ni står framför mig nu? Är det de väntar på då? Vet jag inte. De väntar. Jag avskyr när man väntar sig någonting av mig. Jag avskyr det. Jag vill bara göra tvärtom. Ja, men gör tvärtom. Gör tvärtom. För ni vet ju inte ens vad det är de vill. Ja, men det här är ju outhärdligt. Och någonting ska hända mig genom er två. Alldeles nyss hade jag hade ansikten som sa mig något, men era säger mig ingenting. Ja, fortsätt då. Varför är vi tillsammans? Ni har redan sagt för mycket, så fortsätt. Jag vet ingenting om fortsättningen. Måste vi få reda på det? Om bara var och en av oss hade mod och säga... Säga vad då? Esther, vad har ni gjort? Varför har de skickat er hit? Ja, men jag vet ju inte. Och jag vet ju absolut ingenting om det. Jag börjar till och med tro att det är ett misstag. Skratta inte. Tänk på alla de massor av folk som reser bort för varje dag. Och de kommer hit i tusental. De träffar bara underordnade, alldeles outbildade tjänstemän. Hur skulle man kunna undvika att göra misstag? Skratta inte. Ni kan väl säga något. Om man har gjort misstag i mitt fall, då kan man ha gjort det i ert också. I ert med. Det är väl i alla fall bättre att tro att vi här har misstag. Det är allt vad ni har att säga. Ja, men vad vill ni veta mer? Jag har absolut ingenting att dölja. Jag var föräldralös, fattig. Jag uppfostrade min yngre bror. En gammal vän till min far, han friade till mig. Han var rik och snäll och jag sa, ja, vad skulle ni ha gjort? Min bror, han var mycket sjuk och han behövde den bästa vård. Jag levde med min man i 6 år utan ett minsta missämja. Jag har... För 2 år sedan så... Ja, då träffade jag den som jag skulle komma att älska. Vi kände genast igen varandra. Han ville ju att jag skulle följa honom. Men jag vägrar. Ja, sen fick jag lunginflammation och det är alltihop. I vissa principers namn så skulle man kanske kunna förebrå mig att jag kastade bort min ungdom på en gammal gubbe. Tror ni att det är ett fel? Nej, säkert. Säkert. Och ni tror ni det är fel att leva efter det man tror på? Men vem skulle kunna klandra er för det? Jag redigerade en pacifisttidning. Kriget bröt ut. Vad skulle man göra? De hade sina blickar riktade på mig. Vågar han? Ja, jag vågade. Jag la armarna i kors och de arkebuserade mig. Vad ligger felet? Var ligger felet? Ja, men det finns ingen fel i det där. Ni är... Hjält! Er hustru tog arsan. Sen jag drog upp henne ur rännsten. Ja, där ser ni. Jag ser. För vem spelar ni 2 teater? Allting är ju oss emellan. Oss emellan. Oss emellan, lilla helgonet. Oss mördare emellan. Vi är i helvetet. Där har man aldrig begått några misstag och man dömer inte folk för ingenting. I helvete, det är vi fördömda, fördömda. Vill ni inte vara tyst? Jag förbjuder er att tala så där rått. Vi är i helvetet, lilla helgonet. Vi är i helvetet, herr hjält utan fruktan och tavl. Vi har haft våra trevliga stunder där borta. Inte sant? Det finns folk som har lidit ända till döden för vår skull. Det tyckte vi var trevligt. Jag förstår nu.
Nu ser jag alldeles klart varför de har föst ihop oss. Det förekommer ju ingen fysisk tortyr här, inte sant? Och ändå vi är i helvetet. Det kommer ingen annan människa hit heller, troligtvis ingen. Vi kommer att vara ensamma med varandra ända till slutet. Det är just det som är helvetet, eller hur? Ja, den enda som fattas här, det är böden. Ja, det är riktigt. Nej, de sparar på personalen. Det är alltihop. Gästerna får betjäna sig själva som på en mjölkbar. Tänk att jag förstår inte vart ni vill komma. Jo. Var och en av oss är det båda andras bödel. Ja. Jag tänker inte bli er bödel. Jag vill er inget ont, jag har ingenting mer att göra, ingenting. Det är så enkelt som helst och därför tar vi varsitt hörn. Ni där och jag här. Och så tiger vi. Säger inte ett ord. Och det är ju inte svårt, eller hur? Var och en av oss har tillräckligt med sig själv att göra. Jag tror jag skulle kunna sitta och tiga i 10 000 år. Måste jag tiga? Ja. Och vi kommer att bli räddade. Tiga. Se in i sig själv. Aldrig lyfta på huvudet. Ja? Är ni med på det? Ja, vi är med. Ja! Ja. Adjö då. Vackra damer och med sitt pick och pack och så är de utan huvud och huvudet rullar av och så följer hatten med och så där på gatan i blom och då. Min herre, en spegel. En fickspegel, en spegel vad som helst. Om ni ska överge mig alldeles så kan ni åtminstone skaffa mig en spegel. Men ni kan få låna min spegel. De har tagit den ifrån mig. Åh, det är tråkigt. Åh, det är tråkigt. Vad är det mer? Åh, ja. Jag vet inte, jag känner mig så konstig. Jag vet inte om det verkar på samma sätt på er, men när jag inte kan se mig själv, då måste jag... Och jag måste känna på mig, men det hjälper inte, för jag vet i alla fall inte om jag existerar. Natur. Jag känner allt inne i mig. Inifrån. Usch, allting som kommer inifrån huvudet. Jag tycker att det är så svevande, det är så obestämbart, så jag bara somnar av det. Och det finns 6 stora speglar i mitt sovrum. Jag ser dem. Men de kan ju inte se mig. De speglar sängen, soffan, mattan, bordet. Och en spegel där inte jag finns, vad den är tom. När jag talade med någon, då brukar jag alltid ordna det så att jag såg mig själv i en spegel. Jag talade och så såg jag mig tala. Jag såg mig precis som andra människor såg mig. Och det hjälpte till att hålla mig vaken. Och mitt smink. Och jag har säkert lagt på det alldeles galet. Men jag kan väl inte vara utan spegel i all evighet heller. Vill ni att jag ska vara spegel åt er? Kom. Jag inviterar er till mig. Sätt er på min soffa.
för han då? Vi bryr oss inte om honom. Kom. Sätt dig. Vi kommer att göra varandra illa. Det sa ni själv. Det ser ut som jag ville göra det illa. Man vet ju aldrig. Det är du som kommer att göra mig illa. Vad spelar det för roll? Eftersom jag ändå måste pinas så kan det lika gärna ske genom dig. Kom närmare. Se in i mina ögon. Kan du se din egen spegelbild där? Jag är så liten. Kom ännu närmare. Jag ser mig mycket otydligt. Jag ser dig helt och hållet. Fråga mig. Ingen spegel kan spegla bättre. Herr Gassin, vi tråkar väl inte ut dig med allt vårt prat? Bry dig inte om honom. Han räknas inte nu. Nu är det bara du och jag ensamma tillsammans. Fråga mig. Mina läppar, är de väl sminkade? Precis. Nej. Inte särskilt väl. Visste det. Jag visste det. Det är tur att ingen har sett mig. Jag ska göra om det. Så ja, det är bättre. Vi ska följa läpparnas linje. Får jag hjälpa dig? Lika bra som nyss när jag kom. Det är bättre. Det är grövre, det är grymmare. Det är din helvetes mun. Är det bra då? Åh, det är förärligt att jag inte kan bedöma det själv. Kan ni svära på att det är bra? Du vill bestämt inte säga du till mig. Kan du svära på att det är bra? Du är vacker. Har ni någon smak då? Har ni min smak? Åh, det är förärligt. Jag har din smak därför att jag tycker om dig. Le mot mig. Jag är inte ful jag heller. Är inte jag bättre än en spegel? Jag vet inte. Ni skrämmer mig. Jag var så van vid min spegelbild. Jag kände den så väl. Jag ska le. Och mitt leende kommer att sjunka ner i era pupiller. Och Gud vet vart det tar vägen. Vad är det som hindrar att du vänjer dig med mig? Men du vill bestämt inte säga du till mig. Jag är så svårt för att duva kvinnor. Särskilt när de är anställda vid posten. Vad har du på kinden? En fläck. Vadå? Vadå någonstans? Där. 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 Ja, det lilla fågel. Fanns ingen fläck. Fanns inte den minsta lilla röda fläck. Men tänk om spegeln börjar ljuga. Om jag slöt mina ögon, om jag vägrade att se på dig, vad skulle du ta vägen med all din skönhet? Nej, nu kan du inte vara rädd. Jag måste se på dig. Och mina ögon kommer att vara vidöppna. Jag ska vara snäll. Jag ska vara mycket snäll. Du måste säga du till mig. Du om mig. Mycket.
vill att han också ska se på mig. Ni har vunnit. Tipp henne då! Och gör det inte till så där, för ni har hört att det ena ord vi har sagt. Vill ni inte lämna mig fred nu? Jag vill er ingenting. Nej, men henne då. Flickan här, vill inte ni henne någonting heller? Det är bara för att få henne intresserad som ni gör det till så där. Jag ber er lämna mig fred. Nåväl, vi ska fortsätta mot slutet. Nakna som maskar. Och jag vill veta vem jag har att göra med. Ni vet det redan. Så länge vi inte har bekänt för varandra varför de har dömt oss, så vet vi ingenting. Hörru, rödhåriga. Du kan börja. Varför vet du det? Va? Ta om det för oss. Jag vet inte. Din öppenhjärtighet kan förhindra katastrofer, och när vi väl känner odjuren inom oss. Varför? De vill inte tala om det för mig. Inte mig heller. Men jag känner mig själv. Är du rädd för att tala först? Va? Ja. Då ska jag börja. Jag är inte någon särskilt snygg person. Sägs att ni var desertör? Tala aldrig om det. Jag är här därför att jag har pinat min hustru det. Alltsammans. Under 5 år. Det vill säga att hon fortsätter ju att lida. Där är hon. Så fort jag talar om henne så ser jag henne. Det går mest som intresserar mig, men det är henne jag ser. Ja, visst känner det sant. Jag lämnade mina saker till henne. Hon sitter vid fönstret och har min kavaj på knät. Kavajen med de 12 hålen. Jag kunde tro att blodet är rostfläckar. Hålens kanter är röda. Det är ett museiföremål. En historisk kavaj, och den har jag burit. Kommer du att gråta till slut? Jag kom hem full som ett svin och luktade vin och kvinnor. Hon hade suttit och väntat på mig hela natten. Hon grät inte. Men naturligtvis inte ett ord av förebråelse. Det var hennes ögon, hennes stora ögon. Jag ångrar ingenting, jag får betala priset, men jag ångrar ingenting. Snö här utanför. Kommer du att gråta? Ja, det är en kvinna som passar till martyr. Varför gjorde ni henne så ont? Det var så lätt. Det behövdes bara ett ord för att hon skulle byta färg. Hon var så känslig. Så känslig. Men inte ett ord av förebråelse vad jag än gjorde. Jag väntar alltid. Inte en tår, inte en förebråelse, för jag hade dragit upp en rännsten. Förstår ni? Stryker kavajen med handen. Utan att titta på den. Hennes fingrar trevar efter hålen. Vad väntar du på? Vad hoppas du på? Jag säger dig att jag ångrar ingenting. Dessutom. Hon beundrar mig. Mycket. Kan jag begripa det? Nej. Mig beundrar man inte. Desto bättre för er. Allt det här måste vara svårbegripligt för er. Ja, jag ska berätta
Jag ska berätta en liten historia. Jag hade tagit hem en mulatska. Min hustru sov i andra våningen och hon måste ha hört oss. Hon steg upp först och när vi låg och drog oss på morgnarna så serverade hon oss frukost på sängen. Lymmel. Ja, visst. En mycket älskad lymmel. Det var ingenting det. Det går mest när han talar inte om mig. En lymmel, sa ni? Ja visst, om jag inte hade varit en lymmel, vad hade jag då här att göra? Och ni då? Jag? Ja. Jag var vad man kallar en fallen kvinna. Jag var redan dömd, så överraskningen var inte så stor. Är det allt samma? Nej. Var den där historien med Florence också. Det är en historia som gäller döda. Tre döda. Först han, sen hon, sen jag. Jag har ingen kvar där nere nu, så jag är fullkomligt lugn. Fast det är bara rummet. Jag ser rummet då och då. Tomt med stängda fönsterluckor. Att hyra. Står ett anslag med reporten att det är att hyra. Det tycker jag är så löjligt. Horn. Tre. Ni sa väl tre? Ja. Tre. En man och två kvinnor. Ja. Mm. Och han tog livet av sig. Han? Ja. Nej, det var han ju stånd till. Ja, det betyder inte det att han inte led. Han blev överkörd av en spårvagn. Komiskt, va? Jag bodde hos dem för han var kusin till mig. Var Florence rödhårig? Rödhårig? Jag ångrar ingenting, men jag tycker inte det är särskilt trevligt att sitta här och berätta den här historien för er. Jo, fortsätt nu. Äcklade han er? Ja, det gjorde han. Så småningom. Sak då, då. Surplar man drack till exempel. Flåsa med näsan ner i glaset. Små saker. det var en beklagansvärd figur. Han var lätt att såra. Vad ler ni åt? Åt att jag för min del inte är så lätt sårbar. Ja, det får man ju se. Jag nästlade mig in till Florence. Till slut så såg hon allting med mina ögon. Hon blev min. Vi hyrde ett rum i andra änden av stan. Ja, och sen? Sen kom det där med spårvagnen. Varje dag så sa jag till henne, ja, flicka lilla, vi har dödat honom. Jag är ganska elak av mig. Mm. Jag med. Ni är inte alls elak. Det är en helt annan sak mer. Vadå? Ska jag ta om för er lite längre fram? Men jag är elak. Det vill säga jag behöver andras lidande för att kunna existera. Jag är en fackla. En fackla i andra människors hjärtan. Och när jag är ensam då slocknar jag. Ett halvt års tid brann jag i hennes hjärta. Jag bränner ner allting. En natt så steg hon upp. Öppnade gaskranen utan att säga åt mig. Kröp ner och la sig bredvid mig igen. Lant upp. Mm.
Ja. Vad sa? Nej, ingenting. Det passar sig inte. Nej. Det passar sig inte. Nej, men nu då? Ja, just det. Nu är det din tur. Vad har du gjort? Men jag vet ju inte det. De vill ju inte tala om det för mig. Och det spelar ingen roll om jag frågar mig vad... Han är utan ansikte, vem han är. Vem då? Det vet du mycket väl. Han du var rädd för när du kom in hit. Åh, alltså Andy. Din vän. Varför var du rädd för honom då? Tog han livet av sig för din skull? Nej, inte alls. Är ni tokig? Ja, varför skrämde han dig då? Sköt han sig med ett gevär mitt i ansiktet, va? Var det det som slet av honom huvudet? För din skull. Nej. För din skull. Bara för din skull. För din skull. Nej, men lämna mig fri. Ni skrämmer mig. Jag vill bort härifrån! Jag vill bort härifrån! Ja, det var så att dörren är låst utifrån. Ni gemena. Ja, visst, vi är gemena. Nå, han som tog livet av sig för din skull, var han din älskare? Det är klart han var hennes älskare. Han ville ha henne helt och hållet för sig själv, eller hur? Men han dansar tango som en yrkesdansör. Men han var fattig, det tror jag. Vi frågade om han var fattig. Ja, han var fattig. Och så måste du hålla på ditt anseende. En dag kom han till dig och tiggde och bad och du lekte med honom. Va? Lekte du med honom? Var det så det var? Var det därför han tog livet av sig? Var det med de där ögonen som du tittar på, Florence? Ja. Ni begriper inte ett dugg. Han vill ha ett barn med mig. Jag är inte nöjd ännu då. Mm. Och du vill inte? Nej. Men barnet kom i alla fall. Jag for till Schweiz på 5 månader. Ingen märkte något. Det var en flicka. Paul var hos mig när hon föddes. Han tyckte att det var roligt att ha en flicka. Det tyckte inte jag. Och sen? Det fanns en balkong där. Med sjön. Rakt in under. Jag gick och hämtade en stor sten. Estelle, gör det inte. Jag ber dig. Jag tycker dig om det. Jag avskydde honom. Han såg alltihop. Han lutade sig över räcket. Och tittade. På ringarna. På vattnet. Och sen? Det var alltihop. Jag får tillbaka till Paris. Han gjorde vad han ville göra. Han sköt sig i skallen. Visst. Det var alldeles onödigt, för min man hade inte märkt. Och jag hatar er. Ja, det känner jag ingenting till. Man får inte fram några tårar här. Ja, Sally! Men hör det nu. Ni kan lägga bort ett bödelsansikte, kanske. Jag skulle ju... Var som helst skulle få se min spegel. Visst, förlåt mig.
kan gott vara i kortärmarna nu. Var inte arg på mig, Estelle. Jag är inte arg på er. Är du arg på mig? Är du arg på mig? Ja. Ah. Gasse. Nu är vi nakna som maskar. Förstår ni allting mycket bättre nu då? Jag vet inte. Kanske en aning bättre. Skulle inte kunna försöka hjälpa varandra. Jag behöver ingen hjälp. De har trasslat ihop trådarna för oss, Ines. Ingen av oss kan rädda sig ensam. Antingen måste vi gå under tillsammans. Eller också klara oss ur tillsammans. Välj. Är det? De har hyrt ut rummet. De har hyrt det. Det sitter en karl på min säng. Stig in. Var inte blyga. En kvinna där också, hon går fram och lägger handen på hans axlar. Viskar de. Varför tänder de inte ljuset? Jag kan ju inte se någonting. Kysser de varandra? Tindå! Jag kan ju inte se någonting. Håller de på att smeka henne på min säng? Det är mitt rum. Vad säger de? Alltså... Hon säger att det är mitt på dagen, att det är klart solsken. Då håller jag på att bli blind. Inget mer. Slut. Ja. Jag hör inget mer, jag ser inget mer. Jag känner mig tom. Jag är död. Vad var det ni sa, Gösta? Att jag skulle hjälpa er, tror jag. Ja. Med vadå? Att överlista dem. Jag är för torkad. Jag kan varken ta eller ge. Hur skulle jag då kunna hjälpa er? Jag är vissen. Vissen gren. Elden kommer att ta den. Florence, var är hon? En fälla. Det är genom henne de går åt er. Vad mig beträffar så. Rör mig inte om det. Om ni från er sida... Vadå? En fälla. De bevakar er för att se om ni låter er fånga, Sira. Tror ni inte att jag vet det? Tror ni inte att de har förutsett allt vad ni säger till mig? Alltihop i det här rummet är en fälla, Garza. Jag är en fälla för henne. Det kanske blir jag som kommer att fånga henne. Jag kommer inte att fånga någonting. Ni kan lita på att de har ordnat allt i förväg. Släpp taget. Öppna henne. Annars tror ni olycka över oss alla tre. Ser jag ut som en som släpper taget? Jag vet ju allting. Och jag vet att det aldrig kommer att bli något slut. Jag kommer att brinna. Och jag kommer att besegra henne. Hon kommer att betrakta er med mina ögon, Gassa. Precis som Florence betraktade den andra mannen.
Varför kommer ni att tala om er olycka för mig? Jag som inte ens kan tycka synd om mig själv, Garce. Jag kan tycka synd om. Jag känner er ända in i hjärtat ett band. Tror ni att jag vill göra er något ont? Jag är också hård. Men er kan tycka synd om. Rör mig inte. Jag hatar när man rör mig nu. Det finns också en massa fällor ordnade för er räkning i det här rummet, Garce. Ni borde sysselsätta er lite mer med era egna affärer. Om ni lämnar henne och mig i fred så lovar jag att era intressen inte ska skadas på något sätt. Hjälp mig. Vad vill ni med? Jag vill att ni ska hjälpa mig. Vänd er till henne. Garce, jag ber er. Jag ber er, ni har lovat. Hjälp mig. Och jag vill inte vara ensam. Hon har tagit ut honom på danslokal. Vem har hon tagit ut? Pierre, de dansar med varandra. Vem är Pierre? Han är en liten dumbo. Han kallade mig för sin källa. Han älskade mig. Hon har ju tagit ut honom på danslokal. Du älskar du honom? De sätter sig igen. Hon flämtar av ansträngning. Ja, men varför dansar du, Olga? Varför dansar du om det inte är för att magra? Och det är det inte, för du kan inte. Nej, jag älskar då nog honom inte. Han är 18 och jag är inget troll. Men då så, vad gör du då? Han var min. Han var din. Han var min, ja. Men han var din. Du äger ingenting mer på jorden. Försök nu att ta honom. Försök att röra vid honom. Det är Olga som kan röra vid honom. Hon kan trycka sig mot honom. Hennes knän kan snudda vid honom. Hon skjuter fram sina enorma bröst mot honom. Hon flåsar honom i ansiktet. Och tummeliten. Och stackars lilla tummeliten. Ja, men skratta ut henne. Skratta ut henne. Det hade ju bara behövts en enda blick av mig. Och så hade hon inte vågat. Ja, men är jag verkligen ingenting längre? Du är ingenting på jorden längre. Allt du äger finns här. Vill du ha bronsfiguren? Vill du ha papperskniven? Vill du ha soffan? Den är din. Jag är liten. Jag är ju din för alltid. Min! Min! Vem av er båda vågar kalla mig för sitt källsprång? Ni låter inte lura er, för ni vet att jag är ett avskum. Och Pierre, tänk på mig. Tänk på mig, tänk bara på mig. Om du tänker min springflod, mitt kära källsprång, då är jag här bara till hälften. Då är jag ju bara skyldig till hälften. Hon är röd som en tomat. Det är alldeles omöjligt. Vi har ju skrattat åt henne hundratals gånger. Åh, vad är det de spelar? Och det är St. Louis Blues. Och jag älskar det där. Och Garcen. Åh, ni skulle skratta om ni kunde se henne. Om ni kunde se henne. Nu kommer jag aldrig få reda på att jag ser dig. Jag ser dig, Olga. Olga, jag ser dig. Jag ser dig. Jag ser dig med din hopplösa visir. Ditt misslyckade ansikte. Jag ser hur du trampar honom på tårna. Det är som man kan dö av skratt. Titta. Han föser henne, han drar henne. Det är oanständigt. Det är oanständigt. Sa till mig. Ni är så lätt. Jag säger dig att jag ser dig. Jag säger dig att jag ser dig. Jag ser dig. Hon struntar i det.
Hon struntar i det. Hon dansar trots att jag tittar på henne. Vår kära Estelle. Hysha! Vår kära Estelle! Du ska vara tyst! Du grät inte en enda tår på begravningen. Vår kära Estelle! Hon sa vår kära Estelle! Hon har mag att tala om mig med honom. Håll takten. Håll takten, Olga. Håll takten, håll takten. En, två, en, två. Håll takten, hon är nämligen inte av den sorten som kan dansa och tala samtidigt. Nej. Nej, Olga. Olga, jag ber. Snälla Olga. Snälla Olga. Tala inte om det för honom. Du får honom. Du får behålla honom. Jag avstår honom åt dig. Du får honom. Gör vad du vill med honom. Tala inte om det för honom. Tala inte om det. Nu kan du behålla honom. Hon talade om alltihop för honom. Gersa. Hon talade om alltihop för honom. Om Paul. Om resan till Schweiz, om barnet. Alltihop. Talade hon om för honom. Nu kan du behålla honom. Det är inte hans långa ögonfransar och hans flickutseende som jag vill ta ifrån dig. Han kallade mig för sitt källsprång. Sin klara kristall. Nu! I kristallen söndersmulad. Jag skulle ge en hel värld för att få komma tillbaka till jorden. Bara för ett enda ögonblick. Ett enda ögonblick. Och få dansa. Och dansa, och dansa. Släck inte ljuset! Spela högre! Spela högre! Spela högre! Snälla, snälla! Nej! Och vad det är avlägset! Och vad det är avlägset! Högre! Jorden har lämnat mig. Aldrig mer. Åh, Garza. Garza! Se på mig. Vänd dig till henne. Se på mig. En man. Se på mig. Är det så svårt? Jag är vacker. Och när allt kommer omkring så har en person begått självmord för min skull. Gästa, ni måste ju i alla fall se på någonting. Om det inte blir på mig så blir det på soffan, bronsfiguren. Åh, gästa, lyssna på mig. Lyssna på mig. Jag har fallit ut ur deras hjärtan som en fågelung ur fågelbot. Plocka upp mig. Ta mig in i ditt hjärta. Du ska få se hur snäll jag kan vara. Gästa. Jag säger vänd dig till henne. Nej, men hon räknas inte, din kvinna. Räknas inte jag! Det är på tiden att du söker skydd hos mig, lilla fågel.
Och du ska få dansa i min blick som guldstoft i en solstråle. Solstråle du försökte fånga mig nyss. Men du såg att det inte gick. Ställ min källa, min kristall. Din kristall. Alla människor vet ju att jag kastar ut ungen genom fönstret. Kristallen är sönder. Jag är ett tomt skal och det finns ingen plats för dig där. Ställ. Du ska få bli vad du vill. Du ska få bli slaskvatten. Du ska få bli källa. Med min blick ska du återfinna dig själv som du vill vara. Ställ. Släpp mig. Vad ska jag göra? Bryt. Hur är det? Längtar du efter en man? Inte en man. Jag längtar efter dig. Trassla inte till. Det kvittar vem som klarar saken. Jag råkar vara här, alltså det är jag. Det finns ingenting hos mig som du kan tycka om, och det vet du. Jag är inte någon liten söt dumbom och jag dansar inte tango. Jag tar dig som du är. Jag kanske byter ut dig. Mm, jag gissar det. Jag kommer vara frånvarande. Andra saker är det. Vilka saker då? Det är något intresserande. Jag lägger mig på din soffa. Och så väntar jag att du ska ägna dig lite åt mig. Skynda! Skynda! Titta hon kryper bara honom. Titta, han ser ju inte ens bra. Rör inte om henne, hon har varken ögon eller öron. Hon varken hör eller ser. Hon betyder ingenting. Jag ska inte vad jag kan. Det är inte mycket, jag älskar inte. Har du lust att äga mig då? Ja. Det är allt jag begär. Då så. Jackson. Jag är ju här. Det är sämre att jag ser dig. Gaxa, inte min närvaro. Nej, inte min närvaro. Ta rör inte. Akta dig, jag är inte någon gentleman. Du är en plumpig kvinna. Nej, lova mig. Nej, lova mig, Gaxa. Det var ni som bröt överenskommelsen. Det var ni som bröt överenskommelsen. Ja, ja. Gör vad ni vill. Ni är den starkaste Garza. Men kom ihåg att jag ser er. Och jag kommer aldrig lämna er. Ni måste kyssa henne medan jag ser på Garza. Jag hatar er. Hatar er, bägge två. Älskar med varandra. Ja, men ni älskar varandra. Ja, ja, ja. Vi är ju i helvetet. Det kommer min tur också. Ska vi ägna oss lite åt oss själva nu? Kommer du älska mig? Vem vet? Kommer du lita på mig? Åh, vilken lustig fråga. Ja, men du kommer ju alltid att finnas här framför mina ögon. Och jag tror inte att det blir med i näs du bedrar mig. Jag menar ett annat slags förtroende. Ja, gå på bara, säg allt vad du vill. Jag är inte där att försvara mig. Estelle, du måste ha förtroende för mig. Går det trassla till allting? Du har min mun. Du har mina armar. Du har hela min kropp. Allting kunde ju vara så enkelt. Ja, men jag har ingen förtroende att ge. Du plågar mig alldeles förskräckligt. Du måste nog ha gjort ganska fula saker eftersom du vill att jag ska ha förtroende för dig. Hon sköt mig. Ja, jag vet. Du vägrade att gå ut i krig. Nej. Jag hade inte alls vägrat. Åh, han är skicklig, han talar bra, men han säger inte vad man borde gjort. Skulle jag gått in till generalen och sagt general, jag går inte ut.
skulle ju bara burat in mig. Jag ville vittna högt. Jag ville inte att de skulle kväva min röst. Jag tog tåget. De högg mig vid gräns. Var tänkte du resa? Till Mexiko. Jag räknar med att kunna starta en pacifistisk tidning där. Jag säger någonting då. Ja, men vad vill du att jag ska säga? Du gjorde rätt eftersom du inte ville slåss. Och älskling, jag anar ju inte vad man ska svara dig. Man bör svara att han flydde som ett lejon. För han flydde din tjocka älskling. Det är det som retar honom. Fly, resa bort. Kalla det vad ni vill. Jag tror att det var nödvändigt att du flydde. Annars hade du blivit häktad. Men säkert. Estelle. Tycker inte du att jag är en feg stackare? Inte kan väl jag veta det. Men jag är ju inte du. Det måste du avgöra själv. Jag avgör ingenting. Ja, men du hade säkert dina skäl för att handla som du gjorde. Ja. Ja, då så. Det är de verkliga skälen. Åh, vad du är komplicerad. Jag vill berätta för hela världen. Jag hade tänkt igenom det grundligt. Ja, just det. Var det de verkliga skälen, Gassa? Du argumenterade, du vill inte anmäla dig till tjänstgöring så där enkelt. Men hatet och rädslan och svagheten som människan bär inom sig, det är ju också argument, det är ju också skäl, Gassa. Så försök. Fråga dig själv nu. Tror du att jag vill ha dina råd? Jag gick fram och tillbaka i cellen. Natt och dag. Från fönstret till dörren, från dörren till fönstret. Jag utspionerade mig själv. Jag följde mina egna spår. Jag tyckte jag använde ett helt liv till att fråga mig vad den handlingen betydde. Jag tog tåget. Men varför? Till sist tänkte jag, döden får avgöra. Om jag dör på ett värdigt sätt så har jag visat att jag inte är en feg stackare. Hur dog du då, Gasse? Illa. Vad vanlig, enkel, fysisk svaghet. Jag skäms inte för det. Bara så att ingenting blir avgjort. Allting kommer att vara ovisst i all evighet. Kom. Kom, se på mig. Kom här. Jag har behov av att någon ser på mig när de talar om mig på jorden. Han suger på sina cigarrer. De var långtråkigt. De tänker Garcin är feg stackare. Slappt, kraftlöst. Det gäller ju trots allt att tänka på någonting. Garcin är feg stackare. Det har de, mina kamrater, bestämt. Mot halvår säger de. Det finns ingen på jorden som tänker längre på er. Jag är betydligt mer seglivad. Er hustru då, Gasse? Min hustru, tror jag. Hon är död. Död? Ja. Jag glömde bestämt att tala om det för er. Hon dog alldeles nyss. Det är omkring 2 månader sedan. Av sorg. Naturligtvis av sorg. Vad skulle hon annars ha dött då?
Ja, allt är bra. Kriget är slut, min hustru är död och jag har gått till historien. Kassa. Älskling, se på mig. Rör vid mig. Håll kvar handen på strupen. De kommer att dö en efter en. Det spelar ingen roll vad de tänker. Glöm dem. Det är bara jag. Bara jag som finns. Lämnat kvar mitt liv i deras händer. Tänker alldeles för mycket. Kan man göra annat då? Men jag är ur leken. De gör upp räkningen utan mig. Gör dem rätt i. Jag är död, misslyckad, fångad som en råtta. Är du där? Nu ska jag få göra mig en tjänst. Kom. Kom. Jag vet att du tycker det är konstigt att man ber om hjälp. Du är inte van med det. Men om du vill. Om du gör en ansträngning. Så kan vi kanske älska varandra på allvar. Ser du? De är 1000 stycken om att upprepa att jag är en feg stackare. Men vad är 1000 stycken? Om det bara fanns en enda själ som med kraft påstod att jag inte flydde. Att jag inte kunde ha flytt. Att jag är modig och rakryggad. Jag är säker på att jag vore rädd. Tror du att jag skulle kunna älska en feg stackare? Och jag skojade med dig. Jag skojade med dig, Garcin. Jag älskar männen. Jag älskar de verkliga männen. De med garvade hy. Starka händer. Din haka. Det är inte en feg stackares haka. Din mun. Inte en feg stackares. Din röst. Inte en feg stackares. Och du har inte en feg stackares hår. Och jag älskar dig. För din mun. Din röst. Och ditt hår. Är det sant? Är det sant? Är det verkligen sant? Vill du att jag ska gå ed på det? Då utmanar jag alla. Både de där borta och här. Estelle, du ska lämna helvetet. Vad är det? Hon tror ju inte ett ord på det hon själv säger, Garza. Kan det vara så naiv? Istället jag är feg, stackare. Om du visste vad hon tycker, det låter löjligt. Lyssna inte på henne. Om du vill att jag ska lita på dig, då måste du lita på mig. Men lita på henne. Lita nu bara på henne. Lita på och ge henne hela ditt förtroende, Garza. Lita på att hon behöver en man. Hon vill ha en man. En mans begär i en mans ögon. Hon kommer att svära på att du är Gud fader, om det nu kan vara till din glädje för dig, Garza. Svara, Estelle. Svara, är det sant? Är det sant? Vad vill du att jag ska svara? Vad vill du att jag ska svara? Jag förstår ju inte ett dugg av det här pratet.
förnedrande. Det är klart att jag skulle älska dig även om du är feg. Vad är det med dig då? Åh, ni är medvärdiga! Vad ska vi göra? Porten är låst, gasen. Jag måste hon öppna! Frensa. Jag vill inte tugga ner i dina ögon och fastna. Vi är bläckfisk! Vi är träsk! Nej, jag ber dig lämna mig. Äppna! Jag vill inte äppna mig med. Fågel, du spottade mig i ansiktet för att du ville bara hatade mig, va? Men nu lämnar han och nu blir ju bara två tillsammans istället. Nej, om du har nötnäst då flyr jag. Varför ska du ta vägen då? Vaksa mig, älskar jag! Blodig! Öppna! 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 Jag ska spyta! Jag vill fina på allvar! Ge det av nu! Gå! Jag går inte. Istället. Vem av oss tre? Vägen är fri. Ingen hindrar oss. Stanna! Se ända in i ditt innersta och det knäckte dig. Dagen efter visste du inte vad du skulle tro om det. Du var inte säker på det. Du skulle tolka uppenbart. Du vet vad det onda kostar. Om du säger... en feg usling är, så är det för att du är sakkunnig på området. Jag måste övertyga. Du är min sort. Trodde du verkligen att jag tänkte ge mig av? Jag kunde inte lämna dig kvar här som segrar med alla de här tankarna i huvudet. Alla de här tankarna som gäller mig.
Vill du verkligen övertyga mig, Garza? Du vet, jag hör dem inte längre. De har avskrivit mig. Slut. De har nog lagt undan saker. Jag är ingenting på jorden längre. Inte ens en feg usling. Det finns bara ni två som tänker på. Hon räknas inte. Men du som hatar mig. Om du tror mig så. Så räddar du mig. Skulle det vara så lätt, tror du? Se på mig. Jag är envis av mig. Jag kommer att ta så god tid på mig som det behövs. Du har all tid på dig, Garza. Du, var och en strävar efter någonting, eller hur? Jag struntar i pengar, i kärlek. Jag vill vara en man. En hård och stark man. Jag satsar allt på det. Är det möjligt att man kan vara en feg stackare fast man har valt de farligaste vägarna? Varför inte det? I 20 års tid så drömde du om att du var modig, du var stark. Du kostade på dig 1000 små svagheter därför allting är tillåtet för hjältar. Men så i farans stund när du ställdes mot väggen, du tog tåget till Mexiko. Jag drömde inte hjältemod. Jag valde det. Du måste bevisa det. Bevisa att det inte var en dröm, Garza. Det är bara handlingarna som visar vad vi har velat. Man gav mig inte tid att utföra mina handlingar. Jag tog för tidigt. Man dör alltid för tidigt. Livet ligger där. Fullbordat. Slutsträcket under siffrorna är gjort. Det är bara att räkna ihop slutsumman. Man är ingenting mer än sitt liv, Garza. Gift, Ålen. Så. Det bör vara ganska lätt att övertyga mig, Garza. Försök nu. Hitta ett skäl, ett argument. Jag sa att du var ganska lättsårad och nu ska du få äta upp det. Du är en feg stackare, Garza. Du är feg stackare, Garza. Du är feg. Därför jag vill det. Hör du det att jag vill det? Titta på mig bara. Hur svag jag ändå är. Jag är bara tanken som tänker dig. Jag är bara blicken som ser dig, Garza. Åh, dina stora händer öppnas. Vad hoppas du på? Man kan inte döda tankarna med händerna, Garza. Du har ingen val nu. Du måste övertyga mig, Garza. Du är min. Garza. Hämnas. Kyss mig så ska du få höra henne sjunga vackert. Ines, du har mig i fällan. Jag har dig också. Du söker tröst hos kvinnorna.
Sjung, Ines, sjung. Vilket vackert par. Och visst det. Om du kunde se hur hans labb ligger på din rygg och gnider sig mot skinnet och tyget. Han lämnar en fläck på din klänning. Sjung, Ines, sjung. Kläm henne, älska henne. Älska henne, Garza. Kärleken, den är varm, den är djup som sömnen. Men jag ska hindra dig att sova, Garza. Här är min mun. Och jag är din. Helt och hållet. Garza, den fege stackaren. Håller dig still, barnamörderskan i sina armar. Ah, badhållningen i full gång. Kommer Garza, den fege stackaren, att kyssa henne. Men jag ser er, för jag är ensam, jag är massan. Jag är människomassan, Garza. Hör inte vad den viskar, du är en fegstackare, du är en fegstackare, du är en fegstackare, du är en fegstackare, du är en fegstackare. Du kommer aldrig undan mig, Garza, du kommer aldrig från dig, för det är jag som ska ha dig. Det är mig, du måste övertyga, Garza. Kom, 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 jag kommer aldrig släppa dig, Garza, aldrig släppa dig. Kom, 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 kom. Kom nu. Titta. Han är lydig som en liten hund. Kom, kom. Estelle, du ska aldrig få honom. Du är aldrig mörkt. Aldrig. Kommer du alltid se mig? Alltid. Jag begriper att jag är i helvetet. De förutsåg att jag skulle stå framför den här spisen och pressa händerna mot den här bronsfiguren. Med alla de här blickarna riktat på mig. Alla de här blickarna. Jag trodde det var många fler. Det här är helvetet. Kommer ni ihåg elden, svavlet? Halstren, behövs inga halster. Helvetet. Det är de andra. Du ska inte se oss mer. Vad är det du gör? Jag är redan död. Död? Död. Det är ju redan gjort. Begriper du inte det? Vi kommer att vara tillsammans här för alltid. För alltid. För alltid. För alltid. För alltid. Ha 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 ha